Detta klippet sponsras av Night Rush, ett nytt svenskt online-casino. Få ett exklusivt välkomsterbjudande på upp till 10 000 kronor i bonus och 20 freespins när du använder bonuskoden för att spela på Starburst. Bonuskoden hittar du i videobeskrivningen. Det gäller bara i 7 dagar, så snabba på. Man ska vara över 18 år och kom ihåg att spela ansvarsfullt. Nu kör vi! Okej, lite a cappella rap då. Jag går så här. Denna gamla hunden kan några tricks. Det ser man i mitt ansiktsuttryck. Landet i sikte, jag rider vågorna. De andra de lägger ner mikrofonerna. Jag drömde det, jag lever det. Jag skrev mer medan ni spelade tv-spel. Lekte en del med ord och nu ser man det. Bror, jag är bomber och granater. Sommaren i staden, välkomna psykopater till min våldsamma teater. Jag går damp om det damp på bitet. Fråga historieböckerna, det är alla tiders. Jag är kontinenthoppande, konkurrentkrossande. Johnny känd för att lämna obducenter jobbande. Ingen new kid on the block, mer typ som Biggie och Pac. Skämt åsido, jag är en gammal räv hörni. En trea på Södermalm som betalas med rap money. För jag går in, skiner som himmelen när det är molnfritt. Ni påminns, chill, ni vill ha ännu en låt till. 2 rim senare, redan målat idolbild. Stå still, en sving delar hemmet som du var frånskild. Rådvill, svingen delar kroppsdelar som i sa-film. Små fisksillarna jag plockar utifrån stim blir pomfrit. Beefen serveras som på en kolgrill. Så vilt ill och flippa med mikrofon. Skills, jag växte upp med Yo MTV Rap. Så det hör du nog på flowet av min vers. John, boom!